Hej. Vi är klara med dig. Ja, men jag träffade Bengt Fritjofsson här ute. Okay. Och han, vi provsmaka lite vin. Och då hittade jag den här lådan. Och den står Beckfilmer 2006. Mm. Så jag väljer en här på måfå. Och tänkte recensera den. Och då får jag göra det fort här. Vad är det för film? Den heter Beck förbrukaren. En ny film. Ja, och den, alltså, det var sånt sug efter den så att den gick ut direkt på DVD. Den sög alltså. Okay. Jag ska inte avslöja om de lyckas lösa mordet. Nej, det men får inte jag. Så mycket kan jag säga att det gör de. Ja, okay. Ska vi ta och titta på ett klipp? Ja, det ska vi. När vi kommer in i filmen här så vet ingen vem mördaren är. Nej, det är tur. Men, ja, men många misstänker att det är tysken. Ja. Och så mycket kan jag säga utan att avslöja för mycket. Nej. Att det är han. Ja, bra. Vi tar och tittar, ja. Nils-Peter. Ja. Där ska vi se. Ett klipp från filmen. Kislovs. Där. Död. Förmodligen. Vi vet inte. När? Igår? Mellan 3 och 5. Fy fan. Vidrigt. Osmakligt. Jävla stackars jävlar. Vad är Vitto? Fingeravtryck. Kanske. Inte. Vem har gjort det här mot dig? Jag vill ha ett namn. Jag ger mig ett namn för fan. Gunnar! Gunnar, det här är Hans Eskler, inhydrikexpert. Hej, Hans Eskler. Jag är här för att hjälpa er. Ska jag prata med den där dubbade fjanten? Jag vet inte, ska jag stå på för att tänka käften på honom? Gunnvald! Vi ber om ursäkt, Hans. Det är okej, jag är van. De gjorde samma sak i Pippi Långstrump. Men glöm inte att mina 2 repliker sponsrar 75% av filmen. Ni 2 jobbar ihop. Jag jobbar med den här fajan. Ja!